Södertälje represents Michel Isker har varit konferencier på ettan fotbollen. Du var varmt där inne, hörru. Det var det verkligen. Vi ska vara tydliga med att det är Norsborg, inte Södertälje. Annars får jag pisk där hemma också. Men Norsborg. Men varmt var det, trevligt var det i alla fall. Potatis, potatis. Du, hur många säsonger har du i ettan? Jag är nog inne på min fjärde, om inte jag är helt ute och cyklar. Så den här säsongen blir fjärde säsongen. Ettan Södra den här säsongen, vad har du fått för intryck där? Förutom att alla är väldigt trevliga och välkammade. Alla är ärliga i alla fall. De som har fått sina jobb är ju ärliga kring det. Helt säker på det? Utöver det så tror jag, jag tror faktiskt och sa det här innan att den södra divisionen kommer nog vara otroligt jämn i år, tror jag. Jag tror många lag kommer kunna slå varandra och jag tror att vi kommer få se ett avgörande i sista omgången. Även om Falkenberg är lite favoriter så tror jag att många klubbar kommer vara svåra att slå. Vilka tror du är närmast bakom att jaga då? Närmast bakom att jaga är, alltså känslan är ju alltid att en klubb som Norrby borde vara där. Vad det gör det enkelt för dig? IK Oddevold tror jag kommer fortsätta på sitt spår. Och sparka långt. Jag tror inte Trollhättan, tyvärr. Om inte det är så att McLean lyckas lösa en mycket bättre fotboll. För som jag sa där inne, man har ju inte riktigt varit rädd för Trollhättan på det sättet som ett topplag ska vara. De har varit en sån här hund, liten chihuahua. De har skällt mycket innan säsongen och sen har de pipit när säsongen börjar. Vi kör Ekmark-referat. Det låter nej, det är inte längre. Nej, men Falkenberg lär nog lösa det, men jag tror att Oddevold blir största utmaningen. Där har vi facit. Michel Iske, tack för det idag. Tack själv. Tack. Jimmy Fors summerar upptaktsträffen 2023. Hur då? Jag tyckte vi gjorde en riktigt bra upptaktsträff. Vi är fortfarande efter pandemin när man inte kunde bedriva den här typen av aktiviteter så märker man hur viktigt det är på alla som får lov att träffas och mingla och nätverka och snacka med varandra. Så det var kul att se så mycket vad ska man säga, uppskattade miner och glada miner och skratt och positiva tillrop. Etta fotbollen har ju syns väldigt flitigt i medan de senaste åren och fått en ökad synlighet. Hur kan vi se på fotbollen den här säsongen? Jag kan lova en ännu större ökad synlighet den här säsongen. Jag kan inte gå in på det, men jag kan berätta att alla matcher åtminstone kommer distribueras på ettanplay.se. Ettanplay.se, då går vi in och skaffar abonnemang där nu då? Det tycker jag är en bra idé. Ni är varmt välkomna. Tack.